jag känner mig aldrig så fri som när jag är ute i vattnet. Alltså det ger något lugn att man släpper telefoner, jobb och bara drar ut dit. Så det har blivit lite som en så här, det är nästan lite meditativt liksom. Ibland så kan det gå månader utan att man surfar för att det är platt och att man kanske inte har tid på grund av jobb, och sen i andra perioder så kanske man surfar 2 gånger om dagen. Men alla typ man träffar kör ju sin raggbadräkter bara för att den är gratis. Jaha. Så är det någon att plocka tå och så bara, det. Men sen så är det ju en del kring, alltså man kollar ändå prognosen dagligen för att se om det kommer några vågor. Jag kände när jag började surfa mer ordentligt, så kände jag väl lite grann av det här att det är en ganska hög inträdesbarriär. Mer i liksom själva uppfattningen kring surfing. Att det känns som att ska man surfa och säga att man är surfare, då måste man vara jäkligt duktig. Då är det många som kanske väljer att inte surfa för att de inte känner sig tillräckligt duktiga. Eller ganska snabbt känner att det här inte är någonting för mig. Men just det att man inte måste vara på någon särskild nivå för att liksom få lov att vara i vattnet eller så, utan det är verkligen en sport för alla. Folk drar folk. Det är ju så i allt. Om du har polare inom någonting så drar du med dem på någon aktivitet. Och om du hänger ett gäng grabbar så är det såklart att man drar med sig en polare. Och då är det en tryggare miljö att komma in i om du redan är kompis med alla. Så om det blir fler tjejer som surfar så kommer det bli lättare att dra med en kompis. Och då tror jag att fler kommer börja surfa också. Jag tycker vi ska dra någonstans och hyra ett hus. Ja. Och så bara bor vi där i typ 3 veckor. Ja. När man får göra det. Mm. Ja, precis. Faktiskt. Jag är på. Costa Rica eller Portugal. Alltså. Ja. Min dröm är att köra Costa Rica och alltså Centralamerika. Jag har aldrig varit där. Så. Inte jag heller. Vi kör.